Fortsätter vi prata lite marknadsföringsrätt utifrån marknadsföringslagen och vi tittar mer detaljerat då kring vilseledande marknadsföring som ett annat sådana här huvudtema som finns i marknadsföringslagen. Vilseledande marknadsföring är marknadsföring som felaktigt påstår något i fråga om näringsidkarens egen eller någon annan näringsverksamhet. Alltså näringsidkarens egen näringsverksamhet eller någon annans näringsverksamhet. Framgår 10 § första stycket. Det här gäller särskilt påståenden, alltså om man i marknadsföringen påstår något. Till exempel om produktens förekomst, alltså att det överhuvudtaget finns en produkt, hur stor mängd etc. Art, vad det är för typ av produkt, mängd av produkten på något sätt, kvalitet på produkten, andra utmärkande egenskaper. Det blir ju en liten sån slasktratt som samlar ihop allt. Man räknar upp några exempel och sen så drar man till med den här på slutet, andra utmärkande egenskaper. Alltså man påstår någonting om en utmärkande egenskap. Och detta påståendet är felaktigt på något sätt. Det stämmer inte, det är inte den kvaliteten, det är inte den mängden, det är inte den typen. Den finns knappt i den omfattning man pratar om eller på de ställen man pratar om eller så. Då är det vilseledande marknadsföring enligt 10 § andra stycket, första punkten. Det gäller också sådana felaktiga påståenden om produkts ursprung. Alltså man säger att det är en svensk produkt till exempel, men det inte är det. Användning och risker för miljö och hälsa. Man säger att den inte är så farlig för varken miljö eller för mig själv. Då kan det, och det är felaktigt, då är det vilseledande marknadsföring. Och det är då 10 § andra, förlåt, 10 § andra stycket, andra punkten. Ni ser att jag använder mig av så effektivt jag kan av de här förkortningsvarianterna. Första gången man, egentligen kanske jag borde ha angett här att det är marknadsföringslagen faktiskt. Första gången man använder i ett nytt sammanhang ett lagrum så ska man ange också vilken lag det kommer ifrån. Men här finns inga kapitelindelningar heller så det behöver vi inte tänka på. Men ni ser hur jag arbetar med förkortningarna här, att jag 10 § första stycket här. Nästa gång jag använder en lagrumshänvisning så har jag inte skrivit någonting om någon paragraf eller så. Det är för att då fortsätter jag syfta på samma paragraf, 10 §. Men denna gången andra stycket, första punkten. Sen när vi kommer hit, då har jag inte med mig något stycke eller paragraf längre. För att jag syftar då på det stycket som är det föregående lagrumshänvisningen, som i sin tur syftar till den paragrafen. Så här kan man jobba med förkortningar utav lagrumshänvisningar ganska effektivt. Också vilseledande om man felaktigt påstår något om produktens pris. Det var fjärde punkten. Eller om olika typer av belöningar eller utmärkelser som har tilldelats. Man får alltså inte felaktigt påstå att man har fått någon belöning eller någon utmärkelse för någonting sådär. Man får inte hitta på att man har vunnit pris för bästa produkt, sådär, om man inte har det. Och det är sjätte punkten, det var lite exempel ser ni, det är inte alla punkter med här. Detta är då från marknadsföringslagen vad som kan anses vara vilseledande marknadsföring. Vidare då enligt marknadsföringslagen vad som kan vara vilseledande marknadsföring är köperbjudanden där man inte lämnar tillräckligt med information. Alltså ett köperbjudande som ger för lite information för att konsumenten, eller rättare sagt mottagaren, ska förstå vad det handlar om. Den kan också vara vilseledande. Och då är det så att det kommer vi titta på sen med påföljderna, man kan åläggas att komplettera med sin marknadsföring med olika typer av information då. Bland annat sån här information om produkten. Till exempel om det finns någon utmärkande egenskap som köparen behöver känna till, så kan man tvingas då att man kan åläggas att
lyfta fram den här informationen sen om den saknas. För att om den saknas så är den vilseledande. 12 paragrafen, första stycket, första punkten. Om det saknas pris eller jämförelsepris så kan man också åläggas, kommer vi se sen, i 12 paragrafen, första stycket, andra punkten. Att det kan vara en vilseledande marknadsföring om man inte har lyft upp pris och jämförelsepris. Sen finns det något som heter vilseledande förpackningsstorlekar. Det är 13 paragrafen. Det får inte vara så att man genom att förpacka någonting väldigt litet i en stor förpackning förmår köparen att tro att den riktiga storleken är större än vad den verkligen är. Inte heller genom att göra den tyngre eller formen på något sätt. Alltså se till så att den får en annan form på förpackningen än vad den faktiskt har. I syfte då att vilseleda. Det får man inte göra. Mängd och sådär heller. Alltså det får inte se ut att finnas jättemycket i ett paket om det inte i verkligheten gör det. Jag kan ta ett lite roligt exempel. Det är verkligen inte så kul exempel. Varför sa jag att det var kul? Jag vet inte. Men ett exempel som jag har varit med om idag. Jag läste på min flingpaket i morse. Eller min sons flingpaket rättare sagt. Så stod det att flingorna i det här paketet packas ihop under transport. Och därför kan det se ut att vara mindre i förpackningen när du öppnar den än vad förpackningen liksom yttermåtten är. Och jag tror att det är ett sätt att visa köparen att du blir inte lurad, för att när vi häller i flingorna så fyller vi upp den fullt. Därför behöver vi en stor förpackning. Men när vi kör hem den till dig eller till affären så skakas det ihop och då blir det luft längst upp. Så att det är ett sätt att visa att komma kring det här, att det annars skulle vara en vilseledande förpackningsstorlek. Ni kan kolla på era frukostflingor om det står så. Vidare då, som kan anses vara vilseledande marknadsföring, det är om man har vilseledande efterbildningar. Det är 14 paragrafen. Det är alltså att man på något sätt försöker få en förväxling med något annat varumärke, någon annan näringsidkare och dess varumärken eller så. Så att en marknadsföring får liksom inte få köparen att tro att det är någon annan. Man får inte marknadsföra en brunsvart kolsyrad läskedryck så att köparen tror att det är Coca-Cola om det inte är Coca-Cola till exempel. Det är i så fall en vilseledande efterbildning i 14 paragrafen. En vilseledande marknadsföring kan också vara sådant som där det felaktigt påstås att det är en konkursutförsäljning, 15 paragrafen. Eller en så kallad bara utförsäljning av något slag. Eller en realisation, alltså rea, 17 paragrafen. Så det är också vilseledande marknadsföring att påstå att man har rea när man inte har rea. Det betyder också att man måste kunna definiera vad som är ett normalpris. Så man kan inte ha rea hela tiden. För då är det inte rea, för då är det ju det som är normalpriset. Utan rea kan man bara ha någon gång ibland. Jag kan inte exakt reglerna kring hur man får ha rea. Så det kan ni säkert också läsa på Konsumentverket. Men så. Man får inte heller säga att nu säljer vi ut allting för att vi går i konkurs. Och sen så är det ingen konkursutförsäljning. För då har man tänkt att själva ordet konkursutförsäljning ska få köparen att tro att oj, här är det billigt, dit ska jag gå. Samma sak med rea. Utförsäljningsbegreppet också. Vi har utförsäljning, fast om det inte är utförsäljning, det vill säga att man försöker tömma lagret eller så, då får man inte säga att man sysslar med utförsäljning. För då är det vilseledande marknadsföring. Allt det här är exempel ifrån marknadsföringslagen på vad som är vilseledande marknadsföring. Ni ser, vi har hållit oss här mellan 10 och 17 paragrafen ungefär. Sen måste man då också fråga sig här, på samma sätt som jag höll på att samla om i min förra inspelning här om vad är otillbörlig marknadsföring när den är aggressiv, så måste vi också säga här att all vilseledande marknadsföring kanske inte är otillbörlig, utan för att den ska vara otillbörlig och alltså till exempel kunna förbjudas enligt 23 paragrafen,
så måste den också, på samma sätt då som jag sa innan om aggressiv marknadsföring, antingen påverka eller sannolikt påverka mottagarens förmåga att fatta ett välgrundat beslut. Själva 8 § första stycket. Samma sak här igen som jag svamlade på om det här massa innan också, om bedömning utifrån vilken målgruppen är. Det vill säga att huruvida man ska anses, eller man kan anses förstå att den här marknadsföringen är vilseledande så att jag väljer att inte köpa det här, eller jag blir inte påverkad av det här, jag hade köpt den här produkten i alla fall. Bedömningen där måste vi göra utifrån att vi kategoriserar oss på olika sätt. Det vill säga till exempel barn. Ja, men barn har svårare kanske att förstå att det här är en vilseledning och att man kanske lättare blir lurad av vilseledande marknadsföring. Och då ska det också vara en strängare där bedömning på att man då lättare blir påverkad. Ja, därför så ställer det viss krav på marknadsföring som riktar sig till barn till exempel. Och så vidare. Sen har jag pratat innan om att det finns begränsningar i svensk rätt mot reklam riktat mot barn. Till exempel att det inte får ske till barn under 12 år genom tv-reklam i anslutning till barn under 12 års tv-programstider och sådär. Så. Sen har jag sagt också innan att satellitsänd tv kan, när det kommer från annat land, ni vet det där etableringslandsprincipen, alltså när det då kommer från ett annat land och visas på satellit-tv i Sverige, så kan det vara okej att rikta reklam till barn även under 12 år, fast då får det enligt, som jag sa innan, den svarta listan där. Och nu blir det jättemycket här. Varför fastnar jag vid det här med barn hela tiden? Bara för att visa att allting hänger ihop. Den här svarta listan, ni vet, i direktivet, bilaga 1 där, att det då inte får finnas köpuppmaningar till barn. Alltså, nu svamlar jag in på det. Jag höll på att prata om otillbörligheten här vid vilseledande marknadsföring och sa helt enkelt återigen, bara repetera mig, att det inte får påverka mottagarens förmåga att fatta ett välgrundat beslut. För om det gör det, då är det en otillbörlig vilseledande marknadsföring. Jag går tillbaka till den här bilden. Här hade vi exempel på vilseledande marknadsföring. För att den ska vara otillbörlig så måste den också påverka, eller sannolikt påverka, vår förmåga att fatta ett välgrundat beslut. Återigen, i den här svarta listan som jag nyss svamlade på om då, EUs direktiv, bla bla bla, som man kan klicka på här i mitt presentationsmaterial, som man också kan googla på, som också finns i lagen. Om man tittar på notisum vet jag, så kan man klicka direkt så man kommer till det. Där räknas det då återigen upp i den här svarta listan, fast nu i punkt 1 till 23. Lite olika saker som, oavsett om det har påverkat vår förmåga att fatta välgrundat beslut, ändå är otillbörlig. Och alltså till exempel kan förbjudas enligt 23 §. Vi går tillbaka till den här, så kommer ni ihåg att vi fick gå väldigt långt ner för att komma till bilaga. Så är det ju, bilagor har vi ofta i slutet. Och denna gången så, då har vi bilaga 1, affärsmetoder som under alla omständigheter är otillbörliga. Och då har vi vilseledande affärsmetoder 1 till, så har vi 23. Sen kommer ju de aggressiva affärsmetoderna. Jag har nog i mitt presentationsmaterial återigen här listat några sådana som vi kan ta. Till exempel felaktigt påstå att näringsidkaren har undertecknat en uppförandekod. Ni vet sådana här koder om att hur man ska bete sig mot människor i andra länder till exempel, hur man inte använder barnarbetskraft och så vidare. Och så vidare. Om man påstår att man har undertecknat någon sådan uppförandekod fast man i själva verket inte har det, då är det vilseledande marknadsföring och den är otillbörlig oavsett om den har påverkat någons beslut. Oriktigt ange att en produkt eller villkor för produkt enbart kommer att vara tillgängligt under begränsad tid, det är 7:e punkten. Man marknadsför en produkt som liknar annans produkt i syfte att få konsumenten att tro att produkten har samma tillverkare. Lite där jag tittade, vi pratade om det innan, att man försöker på något sätt sno åt sig av någon annans varumärkes, något annat varumärke är känt hos köparna. Man oriktigt påstår att näringsidkaren ska upphöra med sin verksamhet eller flytta till andra lokaler. Ja, det har ju lite att göra med de där begreppen som jag pratade om innan, med realisation eller konkursutförsäljning eller utförsäljning. Ofta så säger man att nu har vi utförsäljning på lagret och vi ska flytta. Om det i själva verket då inte är så att man ska flytta,
då är det vilseledande marknadsföring och den är otillbörlig oavsett om den har påverkat vårt beslut att fatta ett välgrundat sådant. Det var mycket på en gång om vilseledande marknadsföring. Fast nu har vi tagit oss igenom ganska tunga bitar här i marknadsföringslagen, nämligen aggressiv marknadsföring och vilseledande marknadsföring. Och har vi gjort det med värdighet i behåll så ska vi vara jättenöjda. Vi har en del kvar i den här som jag har tänkt nu. Jag kanske lägger till något senare mer där vi kommer att prata om påföljderna lite mer faktiskt.